Nu ska vi prata om en bransch som blir bara större. och större. Den växer den omsätter miljardbelopp. och Det är spelbranschen. Erik Bergman började väldigt tidigt att spela själv. och Sen så skapade han ett spelbolag. Och när han var vid 28 års ålder så noterades hans bolag på Nasdaqbörsen för 1,6 miljarder. Och det här skapar ju... Rikedom för en del, mest för bolagen, men också väldiga problem så stora att en del människor inte orkar leva längre. Erik, välkommen hit. Tack så hjärtligt. För det är ju en bransch som är både och, verkligen. Eh, du började själv att spela, så du vet hur det känns när man börjar vinna. Ja, absolut. Jag, jag förälskade mig i poker från början, som 16-åring. Eh, vi hade poker på Miniräknarna i skolan, så den allra första pokern var där. Och Sen så köpte vi ett poker jag och några grabbar i klassen och började spela på rasterna om 50 åringar eh, Och Sen gick det därifrån till att jag började försörja mig som pokerspelare som 18-åring. Så att jag kom in i branschen för att det fanns en sån stark kärlek och passion till, till spelet. Och kan du beskriva den? då? För att Du var ju, måste ju ha varit skicklig eftersom det, det gick ju bra. Mm. Och det gick bättre och bättre. Ja, alltså, man kan titta på... På poken och på kasino på två olika sätt, att, och spelbransch och spelbransch... Pokern var det jag förälskade mig Jag älskade poker mm. och tyckte att spela kort var hur kul som helst. Och alla kan relatera till spela kort tror jag. Det som skrämde mig med det tidigt var Blackjack. Som som är ett kasinokortspel eh, som fanns på... Man kunde klicka på en liten ikon på påkebordet så kunde man komma in där. Så det var aldrig Nu pratar du på nätet. Mm. Det var aldrig mer än två sekunder bort. Och någon dag när jag hade förlorat pengar på påken så hamnade jag på blackjacken. Här tappade jag kontrollen på några minuter och var nära att förlora allt. jag hade. Och hur mycket hade du då? fått ihop? Ja, nu på den var jag... tiden? 18, 19, 18 år var jag och så jag hade kanske 30 40 000 kronor som jag spelade med. Som och var mycket pengar naturligtvis. Det var, var i extremt mycket pengar. Mm. Så att jag var sekunder ifrån att förlora där. Vann sista handen och satsade egentligen alla pengar jag hade på den handen. Och minns Jag bara satt och tittade på skärmen efter det med bultande hjärta. Och så bara, Shit, vad gjorde jag? Och det är min starkaste koppling till spel. Djävulen, om man säger så. Mm. Men stoppade förstå. du där då? För en egen sen dess del? har jag i princip inte spelat blackjack eller kasinospel. Jag spelade poker väldigt länge efteråt, mm. eh, och jag älskade pokern. Och jag älskar fortfarande poker. Men det, blir, det är ett skicklighetsspel på ett helt annat sätt så de, de är svåra att jämföra. Men Sen gav du dig in istället på ett annat sätt i branschen. Eh, du skapade ett eh, företag i spelbranschen, ett kasinoföretag. Yes. Och då eh, så blev det en kick, vad jag förstår, att se hur det här bolaget växte. Ja. Så här, jag, hela mitt liv har jag egentligen älskat företagande, att bygga saker. Att om du kom till Näcklåtens dagis... Erik, fyra år, gammal, så byggde han saker. Det var lego eller kapla mm. Och Det har följt med mig hela vägen, och det fanns med mig in i spelbranschen. Jag hade mm. drivit sex olika företagsprojekt innan dess som alla hade misslyckats, men jag började sedan marknadsföra spel och tyckte egentligen det var fantastiskt roligt. Det hade kunnat vara vilken produkt som helst. Det jag tyckte var roligt var att bygga en tjänst kring det. Man kan bara sitta på bilder från när du var väldigt liten. Du och din bror, du är den yngsta på de här bilderna, sitter och samlar burkar. Så att Det började väldigt tidigt med att du förstod hur man kunde växa och tjäna pengar. Ja, verkligen. Mm, du ska kolla. Ja. Här ser man de där burkarna som ni hade samlat. Och Någon som berättade du fick ni fick ihop det till tusen kronor ja, precis. när det var fem år. Ja, det här Så. är ju jag och min bror. Det är min storebror som eh, tog in mig på entreprenörsbanan och jag fick lära mig tidigt. Mm. Men det kommer också till ett läge, du tjänar väldigt, eller ditt bolag, väldigt mycket pengar. Jag nämnde nu alldeles nyss, du var 28 år och det 1,6 miljarder på Nasdaq-börsen. Yes. Sen fick du också reda på att människor kollapsade och till och med tog livet av sig. I, eh, på grund av spelandet. Hur reagerar du när du hörde om det här? Jag har väl känt, jag såklart jag har känt in det hela tiden. Och mina första negativa associationer till spelberoende tror jag kom från att jag satt och satt spelade poker på klubbar i Jönköping när jag var 18 och såg dem som alltid förlorade och såg hur det var. Och Sen har jag ändå hela tiden levt i i en förnekelse i förhållande till det här, det skulle jag säga att jag fortfarande gör, att jag kan abstrakt veta att jag har spelat in och förstört människoliv på olika sätt, eller i alla fall spelat en roll i det. Jag har hållit på med marknadsföring, så jag har inte just drivit själva spelbolaget, men ändå berört många liv. Och det är svårt att ta in. Jag tror att hela branschen lever i förnekelse. Där. Precis som att hela vårt samhälle lever i förnekelse om problem som händer med svält och malaria och allt möjligt runt omkring i världen så kan jag inte riktigt ta in det. Jag vet inte ens om jag vill ta in det eller om jag bara lever i en försvarsvärld. Samtidigt tjänar du väldigt mycket pengar på de här människorna som förlorade. Jag tjänar extremt mycket pengar på dem. Mm. Ja. Så kom det till en punkt när du eh, ville göra något annat? Ja... Den kommer egentligen inte från de tankarna. Jag tjänade väldigt mycket pengar när vi börsnoterade företaget eh, 2016. Och efter det så fick jag inte riktigt det här lyckoruset som jag hade förväntat mig jag skulle komma med extrem rikedom utan jag började ja, men leta utåt. Okay, om inte extrem lycka finns i pengar, vad finns den i då? så involverade mig i välgörenhetsprojekt. Jag reste ner till Afrika och besökte skola och dagis och grejer. och jag hittade mer glädje i det och kände att okay, det, är, det är här på något sätt jag vill använda mina kunskaper mm. snarare än i... Eh, men, det är det pengar kan göra, och skapa lycka på riktigt. Men du fortfarande lever i förnekelse. för Pengarna som du använder för att förbättra världen på olika sätt klimat, eller vi såg bilder från Ghana här med, med barn eh, de kommer ju ändå från spelandet. Mm, det stämmer. Hur får du ihop det? där då? Du suckar. Ja, men det är svårt att förklara. Men min, jag, jag, för att ta det ett steg till så har jag mm. stannat i branschen. Jag håller på att starta ett nytt bolag som gör precis samma sak. Och Jag gör det nu med insikter av en 32-åring som förstår att de här problemen finns. Det jag landar i är att jag tror att mina kunskaper är bäst använda på att starta ett företag som kan tjäna mycket pengar och sen ge bort de pengarna. Jag tror att min kunskap inom spelbranschen gör att jag har stora chanser att lyckas med det här. Medan om jag skulle starta ett företag som i sin tur är bra för världen Som är utbildning vad som är helst. vad så har jag kanske mycket större risk att misslyckas med det. Samtidigt kan man ju säga, att, och det är inte du som är samhället men spelmissbruk kostar ungefär 14 miljarder per år i Sverige. Mm. I form av psykisk, och Då har man inte tagit med mänskliga lidandet som kan komma i spåren. av Det här. Det är extrema summor. Mm. Min ambition är att omvandla de pengarna som ändå skulle förloras som ändå skulle förstöra människoliv men att ta vinsterna därifrån och göra någonting gott med det. Så det bolaget som jag sätter upp nu kommer ge bort alla vinster till välgörande ändamål. Du, du har varit på Malta. Stämmer. Det är ju liksom ett spel... Ska man säga hjärtat för kasinoverksamhet och spelverksamhet. Eh, eh, blir man då, när man träffar så många andra i den här världen... Är det lättare att förneka? Du ser ju inte de här individerna, utan du ser ju något annat. Ja, men det... Jag, jag skulle säga att det blir lättare att förneka. Jag hamnade på Malta som 22-åring och har varit där hela mitt vuxna liv. i mm. princip. Då. Och ingen vill ju se det. Jag vill så då kan inte man inte det. fortsätta? Eller det blir svårt? Jag, jag skulle säga att det gäller... Det gäller i princip alla problem i samhället. Vi pratar om coronaviruset hela tiden just nu men det har dött fler människor i malaria idag än vad som har dött i coronaviruset sammanlagt. Men vi pratar inte så mycket om malaria heller. Så att jag, vill förneka, eller jag skapar en skyddsmekanism i mig själv som vill förneka problemen jag är med i. Och Jag tror att det är väldigt mänskligt. Jag tror att Vi skapar de skyddsmekanismerna för allt. Mm. Du, du har föräldrar, framför allt din pappa, har varit politiskt aktiv. Det stämmer. I vänsterrörelsen. Yes. När du flyttade till Malta och skulle ägna ditt liv åt det här för det var många år mm. vad tyckte familjen din familj? Det började nog långt innan dess. När jag började spela poker och försökte mig som, som 18 det kom nog de problematiken först. Och början, men ja, Istället tiden, för att skaffa en ordentlig utbildning? Ja, det var ju utbildning. inte det vanliga att göra, men jag har fått väldigt, väldigt mycket stöd hemifrån. I, i allting. Pappa var ett väldigt stöttande, mamma var ett väldigt stöttande. Och ett av mina vackraste minnen jag har med, med pappa eh, som sätter det här i lite perspektiv att pappa var ett kommunist, strejkat, eller så det, demonstrerat och så här, hela tiden. Och jag gick med i Moderata ungdomsförbundet när jag var 15–16. Min första tanke var väl att pappa skulle bli spritsprångande galen på det. Mm. Medan han snarare blev glad och stöttande i det. Att han kände att men var kul att du ger dig in i det här och ville ta de diskussionerna. Typ. Mm. Ja, mm. Trots då den extrema motsatsen eller man ska säga, i politisk ståndpunkt där så fanns det ett väldigt stöd och en kärlek. Mm. Så det har jag känt under hela tiden med mina galna spel projekt också, mm. så det känns väldigt bra. Man kan ju säga självkritiskt att det är många som tjänar pengar på spel. Absolut. Mediaföretag, inte minst, reklam för spel hela tiden. Men du har flyttat hem från Malta och vill... Inte än. Nej, jag trodde inte att du var än. redan hemma, men du är på väg. Ja, jag har börjat planera för det. Mm. Men jag är kvar på Malta. Jag har varit du... här nu i tio år. Kan du beskriva hur, hur det är att leva i den här världen med människor som ägnar sig åt det här som du ändå har kommit så långt så att du kan se att du förnekar det som händer? Alltså det Delar det är dig. fantastiska människor. Mm. Jag har hittat hur många vänner som helst inom den här branschen. Det är unga, drivna människor till stor del som ja, men har mycket energi och skapar mycket. Och Malta är, det är inte på något sätt bara en spelhubb utan det är en hubb för företagare rent generellt, skulle jag säga. från hela världen. Så Jag trivs väldigt väldigt bra på Malta, jag trivs fortfarande väldigt bra på Malta. Och Ja, både med spelmänniskor och företagare från alla möjliga håll och kanter och bara människor som söker äventyr har hamnat där. Att några av mina närmaste vänner är från Italien och Portugal och har ingenting med spelbranschen att göra men har flyttat till ett annat land för de vill se något annat. Mm. Skulle du säga att du klev på det här tåget i rätt tid där det var verkligen på väg upp och blev en guldgruva och att det är lite mer dalande idag? Ja, alltså rent ekonomiskt sett så hoppar jag på det väldigt tidigt och det gick väldigt bra. Just nu så är spelbranschen är en liten svacka men spelbranschen har funnits sedan romarna spelade tärning för 2000 år sedan så den, den ska ingenstans. Trisslotter är en produkt som har funnits hur länge som helst och som jag fick som present som tioåring. Så att spel ska ingenstans, så att jag tror att det har fått sig en snyting just nu men det är en marknad som finns en stor efterfrågan på och kommer finnas kvar. Mm. Vad skulle du säga till de som tittar på det här nu och vet med sig att man har svårt att stoppa och kanske kan spela bort det till ett liv? Vad ska man, hur ska man tänka? Oj, det var en svår fråga. Jag skulle hellre vilja lyssna på dem. Jag skulle vilja förstå vad det är som föranlägger... Var kommer det ifrån? Att jag har sagt det till mig själv att jag vill träffa mer såna här människor för att få en större förståelse. Men jag har än så länge inte samlat modet att ta tag i det. Varför då? Vad är det du känner? Det, det enkla svaret är att säga att jag bor på Malta och de sakerna händer mest i Sverige. Ska jag gå mer in i känslan så känns det väldigt läskigt att sätta sig ner och prata med någon som har gått igenom stora problem och som jag egentligen inte vill kännas vid. Mm. Jag, jag vill inte att de problemen ska finnas, jag vill inte ta dem på allvar. För att Jag vet inte vilken känslostorm det kan skapa i mig eller hur det förändrar min syn på hela framtiden. Mm. Det är en del av den här förnekelsen. Absolut. Men du, vad var det, för någonting, om du skulle beskriva det, som fick dig att stoppa efter att du kunde ha förlorat allt du hade när spelar spelade <sighs> Nej, det var att jag vann den handen. skulle Jag säga. Så att jag så hade jag du satsade alla pengar jag hade på en sista blackjackhand. hand och Jag vann den handen, vilket gjorde att den... Ja, dopaminkicken slog väl till av vinsten och jag puttade undan tangentbordet och sa wow. Eh, så Hade du förlorat kanske du hade fortsatt? Jag hade inte haft några mer pengar att spela bort. Eh, Men så du att, kunde ha lånat? Det är många som gör. Ja, det är kan jag inte svara på. Det är mycket Men det var ju något som slog, en broms som slog till ändå, låter det som. Ja, men det blev en veckaklocka. Alltså, det där var mitt första och enda ögonblick skulle jag säga, som var skadligt för mig inom spel. Mm. Och jag fick en väldigt stark reaktion mm. av det. Och sen var det bara tur att jag vann just den handen. Mitt liv kanske hade sett helt annorlunda ut om jag förlorat mm. den. Det det är det Många lever för att kanske mitt liv kan förändras. Det ja. det. är verkligen det. Du, Tack för att du kom hit, Erik Bergman. Och, Eh, intressant med dina olika självkritiska tankar. Det är inte alla Tack som har den, den här branschen. Bra. Tror jag. Eh, vi ska prata vidare om någonting som man inte pratar så mycket om men som händer hela tiden. Hur är det att bli dumpad när man är 60 plus? Och hur går man vidare när man tror att livet nästan är slut? Eh, Erik Linge finns tillsammans med Katrin Schück och ska prata om det.